bakom bilen och kommer ur svängen och de har nu cirka 100 meter kvar till start. Där har bilen släppt fältet. De är iväg invändigt. Nummer ett, My Gliding Angel utifrån. Tre Albertin, längre ut. Fem Wonderful Eclipse, galopp sex, Loke Chibabba galopp i starten också för nummer nio, Rondin Damore. Nummer ett, My Gliding Angel. Björn Goop leder mitt i den första kurvan. Där bakom följer tre Albertini i rygg. Nummer fem, Wonderful Clips har gått ner som trea på innerspår. Framåt först i andra spår, en bit ner. Favoriten fyra, Nangiala Face. Har med sig som tvåa i andra spår, nummer elva, Baskapin. Där bakom följer andra spår åtta, Christy Dream. Sedan fjärde utvändigt för sju, Nemi, Broline. 500 meter, 14,5 ett Maglin Angel och Björn Goop i ledningen. Vi har på utsidan fyra, Angliana Face. Vi kollar invändigt som fjärde SD2 två Tarragonaos. Tredje utvändigt för sju Nemi Bronlein. Som, fjärde, som femte häst i ena nummer tio Romansa Font. har snett på sin insida, nummer tolv Isa Sonna. Fältet avslutas av nummer nio Rodindamore. 1200 meter kvar till mål i loppet. Tre Björn Gopet. My Gliding Angel leder. Har på utsidan nummer fyra nangiala Face. Vi passerar första varvet på... 1000 meter gick på 16,5 ungefär. Varvet kvar nu för ledandet. My Gliding Angel. På utsidan favoriten, fyra nangiala Face. I rygg på ledaren, tre albertin. Vi har i andra utvändigt Fredrik Persson med nummer 11 Baskapien Sedan tredje invändigt Fem Wonderful Eclipse. Tredje utvändigt nummer 8 Christy Dream. Där bakom i andra spår sju Nemi Broline som femma i andra spår. Tio Romansa Font. Sist i andra spår nio Rondine Damore. De är ute på den sista bortre 1500 meter. 16 tempo. Nummer fyra Angelina Face på väg framåt till tredje spår, och Nummer åtta Christy Dream med i ryggen sju Nemi Tio, Romansa, Font. I rygg på finns nummer tre Albertin. Fastlåst mellan hästar nu nummer elva Baskapi in. Tredje invändigt för fem Wonderful Eclipse. Strax upplopp, 1, My Gliding Angel har du på utsidan, nummer 4, Angelina Face. I tre spår kommer nummer 8, Christ Dream. Längst ut, nummer 10, Romansa Font. Björn Goop jobbar bakom nummer 1, My Gliding Angel. De kommer mitt i mitten av banan nummer 4, Angelina Face. Längst ut, nummer 10, Romansa Font. 50 meter kvar till mål, 1, My Gliding Angel. 4, Angelina Face. 1, My Gliding Angel, Björn Goop. Resultat lopp tre, V4 3, V43 Lunch W2 GTs lopp Euroclassic Trot Next Year för treåriga Stone. Här segrade nummer ett My Gliding Angel och Björn Gop. Två blev Nangijala Feis Peter Untersteiner. Trea blev nummer åtta Christy Dream, André Eklund. Ordningsföljd 1, 4, 8. Segrande My Gliding Angel är uppfödd, av, uppfödd i USA. Ägd av Stall Kennys Handelshästar 30 tränad och körd av Björn Goop. Som vi tillsammans med ägarrepresentanter hälsar välkommen till vinnarcirkeln för prisutdelning. Varsågoda. Björn Goop sitter kvar bakom My gliding angel. Ska han få blommor av Frida Boysen som är GTs chefredaktör. Grattis säger jag också lite kort här. Tack Kajsa. Du var duktig också på att köra Tempoloppet där mellan dig och Söderqvist. Ja precis, det gick på ren känsla och kände att det gick lite för fort. Du, vad säger du om det här loppet då? Ja, Hon gick bra, hon gjorde ett bra lopp här för en vecka sedan på Åby också och hon visar fortsatt lika fin form idag. Så att, äh, hon, det är en fin häst, hon har varit lite stor och behövt lite tid på sig. Stort grattis! Tack! Då ska Frida stå så att hon får ta en bild med Björn Gop och My gliding angel som ägs av Kelnys andelshästar. Vi har ett gäng här som ska få åka med i BMW mot stallbacken. Och här på i vinnarcirkeln så ska vi göra klart för Åbys stora travexpertduell. På plats har vi Sören Englund som har levererat tips och Mats Olson från GT. Och vi ska väl börja göra Redo om ni kan någonting om må stora pris egentligen. Hur känner du dig Mats? Jag är på topp. Du är på topp? Absolut. Har du pluggat eller?